I tre veckor har en kvinna bott på en McDonald's-restaurang i Vetlanda. Kvinnan kommer från en annan ort, men har sagt att hon vill bosätta sig i stan. Och I väntan på bostad har hon valt att flytta in på restaurangen. Det här är nu något som fått flera gäster och personal att reagera. En anställd säger till Smålandstidningen att de har försökt förklara för kvinnan att hon inte kan vara kvar på restaurangen, men att hon hela tiden kommer tillbaka. Nu har kvinnan anmälts för olaga intrång och socialtjänsten har kopplats in i fallet.